går då. Oj du. Men jag håller emot, flytta på dig bollar, jag har lukat lite. Nej, inte så stor den här. Ja, bra. Titta, har du sett? En pepparrotsgädda. Kolla vad fina de här i färgen är. Ja, det var andra då, lite sek idag men... En koppar! Ja visst. Oj! Här har du tång. Ja, gud vad busig. Vill du ha kvar den där kroken? Bolla. Himself. With a small pike. Och väldigt om han satt. Vilket svin. Det är väldigt färskt. Du ser blodet bort vid han. Där. Ja. Vad ska man tillbaka och fira jul med så här då? Den här blir... Så, hej då! Det var en hobby fall. Ja. Så, vad säger du Sättlund om det här då? Ja, en liten applåd. Du då Lukas, du ska ta nästa då. Det funkar med samma mört där va? Kallt det var i vattnet. Yeah.